Igår kväll fick niondeklassaren David Wallin i Stockholm ett meddelande på Snapchat från sin kompis. Och när jag öppnar så har jag fått en bild på själva provet. Alla frågor och allting var där. Så skulle vi sprida vidare, stod det också. Något som uppenbarligen många har gjort eftersom delprovet i biologi har cirkulerats bland en stor del av landets nionde klasser. Precis som det nationella provet i svenska i förra veckan. Jag varit väldigt chockad första gången på svenskan. Sen var jag ännu mer chockad när det hände en gång till, bara en vecka efter. Delprovet i biologi skickades ut för några veckor sedan och skolorna får själva bestämma när under resten av vårterminen som eleverna ska skriva det. På några skolor har man redan gjort provet och förmodligen är det en elev på någon skola som smugglat upp en mobil och tagit en bild. Det är väldigt olyckligt. Det här gör ju att elever inte får en likvärdig och rättvis bedömning som det är tänkt. Varför skickar ni ut provet så långt i förväg? Det här provet som handlar om en laboration, där behöver man skaffa material i förväg för att kunna arrangera och ordna med laborationen. Det kommer ju omöjligt kunna hållas hemligt under en så lång period. Man kanske ska försöka begränsa tiden lite mer i framtiden.